Ja, sonst, wie kannst du vorhin Genau, das launchen, sind auch oder? Schlafhähne. Ah, vad bra, men då har vi fyllt den. Lastbilen är numera fylld med så många grejer den kan ha. 15 launchers och 5 missiler just nu. Ja, det är bra. Packa in er i bilarna och kör till förbered er för att köra ifrån. Uppfattat. Då rullar vi rutt i spetsen, lastbil i mitten, blått bakom. Hur lång spread vill du ha? Kör en 50 meter spread. Ska inte långt ner från huset till vänster. 190 grader, under 200 ungefär. Ta och fortsätt på vägen samtidigt som vi kör. Stanna inte, utan först när vi väl har bekräftad eld mot oss så reagerar vi. Det är en död soldat här. Jag ska hitta och vi ska svänga in bara. Har vi kommit fram, menar du? Det står en jeep här nu. Ja, det stämmer. Vi är framme alltså. Okej, men då stannar vi till här vid jeepen. Skottlossning. Tjena, tjena. Tjena. Ni kan backa bort där. Fan, nu kommer det en skott kommer jeep här. Bakifrån fordon. Jag ska skydda lastbilen lite. Jag flyttar den. Ta och bemöta elden som kom norrifrån. Ta och åk dit också. På sig där framme. Skjut på det. Vad sa du hette? Erik heter skytten. Nej, men positionen i det här jävla fotbollet. Gunner borde vara. Gunner är recon. Hamvi i norr. Vill, jag tror det eftersom ryssarna slutade. Ja, jag flyttar lastbilen just också. Ja. På väg. Tappar varandra och återvänd för att hämta fler. Uppfattat. Okej, blått team, undersök snabbt i norr. Rött team, hoppa ut och hjälp mig att lasta av lastbilen i lådorna här bredvid. Okej, vi är färdiga här. Jag hoppar in i lastbilen. Vi beger oss tillbaka till basen. Vi åker direkt om vi inte ser något omedelbart hot. Akta våra soldater som kryper runt här framme. Karsten, är du i? Framme! Be oss söderut till Kotilov, eller Kotilov. Ja, det är uppfattat. Yes, vi kommer ta oss söderut denna gång till Kotilov. Blue Top Point, lastbilen i mitten igen. Vägen går sydöst här, precis bredvid basen. Högra var det stora tornet är. Ska vi verkligen köra runt allting eller ska vi försöka gena? Oj, om det ser fritt ut så kan vi köra helt rakt över. Det landade en flare bredvid lastbilen här. Det var klass. Det var så mörkt.
track rött. Okej, vi bekämpar den. Blått anslut. Nu är det två stycken. Det kommer till tre stycken totalt. Status är de bekämpade. Fan, nu ser jag dem inte. Status på era fordon. Vi kan inte köra hela vänstra sidan utslagen. Erik, ta och hoppa ut och gå och hjälp det röda lagets APC och reparera den. Klasse, hoppa in som gunner eller vad den här rollen heter i blå så länge. Centralen, har du möjlighet att skicka hit våra två nya rekryter? Jag har gått på G med en bil. Jag ser inte Toka. Han kanske spart på andra, jag ska se. Fattat. Blått lag, kör framåt. Fattat. Kom inte in i vänstra här. Här får jag fram på vänster sida. Nu scrollar med hjulet här bara. Så borde du få radio eller ja, radio recon operator heter den. Det skjuts i söder. Kolla mot söder. Sen kör jag ganska skadad. Ja, fullt här. Ja, vi får backa bara. Yes, rördingen säkra med söderut här så länge. Jag måste bara hila mig själv först, verkar som. Alla soldater täcker också. Kommer upp fler på backen. Ja, stå still där. Tackar. Tixar du jordet där borta på vänster sida? Jag finns runt hörnet här så jag kan hila folk. Ja, jag vet inte. Yes, vi tar oss till yoghurt. Oh, nej, jag har mer. Yoghurt här framme sen också. Blått och rött, fortsätt framåt snabbt här så ansluter vi ganska snart. Blått behöver repareras, Erik är på jobbet. Röd avancera. Har vi tid att medika mig? Yoghurt, hoppa in. Var är du? Så roligt, mycket tystare. Ja, verkligen. Ja, vi tog ett skott här, hoppa ut. Lastbilen tar el här. Ja, vi behöver understöd här. De är nära det soldaten är. Den väg som går upp här, vi tar den så kommer vi ovanför dem. Vad är det som blir skadad mellan lastbil? Erik, om det känns säkert så kan du hoppa ut och hälsa upp oss. Två bilar. Uppe på oss är flera stycken.
Vi upp också. Bil kommer mot er. Lite fientliga grejer som är bakom också. Eller nej, det var rörningen. Ja, jag ser inte göra det här. Okej, elds upp de sista snabbt. Det är så att de får hoppa in i fordret och backa bak. Ja, Sensio och fetad ut, eller det går inte att reviva han, eller? Så waiting for revive, jag kan krypa. Okej. Går du att reviva han nu? Han är stendöd nu. Sorry. Yes, vi fortsätter. Någon hoppa in i fordon allihopa. Blått i blått och rött i rött och gult. Ni kan ansluta till lastbilen. Sorry, Sensio, men du får ansluta på något sätt. Vägen tar en skarp sväng åt höger upp för backen när vi kommer ner för backen här. Tjena, grabbar. Tjena. Tjena. Så, nu är jag tillbaka och bort ett tag. Men ta och kolla status på fordon. Är de lagade så hoppar blått och rött in i en gul. Kan ta jeepen här. Det finns även en gammal position där uppe. Jag hoppar in nu då. Och jag tar lastbilen. Lastbilen är framme. Tjena, tjena. Vad lugnt och skönt det är, va? Det brukar vara massa attacker här, men det har inte varit någon på hela dagen. Det är gött ju. Ja, det är fin, fridfull morgon här. Ja, verkligen. Ja, vi tar och lastar över här. Yes, lasta ut i de här lådorna in istället. Ja, perfekt. Lastbilen är tom. Se till när ni har gått igenom alla fordon så att de är reparerade. Så reparera som det går. Vi är ganska gula på nästan allt. Ja, okej. Jag kan inte reparera söder. Det är någon som behöver hälsa. Jag behöver hälsa nu. Ta och svara helt här. Vad? Vad är det vi ska ta med här? Ta en kort stund och försvara ditt söder på fordon där som man inte faller. Allt är nere. Doka nere. Vi är på östra väggen. Ja, den är i slänten där vi kommer ifrån. Jag bara åker fram och kollar lite. Där kommer någon panser bakom oss nu. Är det den eller? Det är fienden.
har en infantry fighting vehicle. Ändå nu sa jag. Om ni har raketer, använd det. Jag är nere. Klasse, jag byter team på dig till team gul också, så du kommer att flytta över till den här infanteribilen. Yes. Ambi! Gud, hoppa ut och göra det här besök. Här ska man upp till spåpålna. Yes, gult, ni hoppar in i den lilla bilen som var i närheten här. Jag tror Toka körde den. Behöver reparation på lastbilen också från Erik när det finns möjlighet. Tackar. Toka in nere. Jag tar och börjar flytta lastbilen så vi kommer att ha varit. Ge understöd medan vi rör oss norr. Engine utslagen. Vi sitter i en väldigt dålig position just nu. Han blir nu klagen. Gud, jag vill att röd så fort de är lagade så tar de point. Blå längst bak, gul följer in emellan. Röd börjar flytta sig så fort den är lagad så att den kan köra. Tar vi samma väg tillbaka? Nej, vi fortsätter över i gärdena rakt norrut här. Röd blir lagad. Så röd, du tar point. Därefter följer bilen, alltså gul, tre pers i gul in i bilen, lastbilen där och sist blå. Vi ska till supplybasen va? Uppfattat. Lastbilen ansluter till er, bilen ansluter kort därefter. Röd kör så länge. Det finns en Humvee ganska långt bort här. I vår riktning. Wow, vält inte. Okej, okay, jag välter inte. Det är lite sent nu va? Helikopter bakom. Okej, okay, rött. Ni har vält va, på riktigt? Ja. Ta och hoppa ut där och anslut istället till gul. Det blev beskjut. Så fort som ni kan ta och anslut också till konvojen norrut. Yes, allesammans, samma procedur igen. Yes, lastbilen är fylld. Vi inväntar en Amatruck för att fylla på vår pansarvagn. Den kommer nu. Okej, okay, men är det dags att köra nu då? Yes, det är dags. Ja, det blir just det sista basen. Jag är uppfattat. Stöd Humvee här. Det ser fordon längre fram på vägen. Okej, pansarvagn och bilen tar och kör framför. Lastbilen väntar.
bak, vi får bara sådär koll. Skynda ner på två halv, vi slänger fram två fordon. Vid behov så hoppar personalen ut från den gula och anfaller också. Personal springer nordost. Folk bakom hövvisarna. En som fortfarande springer nordost, han är förbi trädet nu, snart inne i trädlinjen. Han är nere. Hoppa in i bilarna igen så går vi på oss. Gul, anslut till eran bil igen. Lastbilen måste lagas. Lastbilen är lagad. Gött, taggar. Explosion till sydväst uppe på kullen. Blå, ta avvakta oss. Och invänta att vi ansluter. Kan ni ge riktningar vart fina är någonstans? Bradley, sydost! Ja det kan du göra. Det står en fiende bakom de här cementmurarna.
springer mot fordonet. I fordonet. Okej, jag vill att gul hjälper mig att lasta av så länge. En till fordon på ingång nu. Ta ge understöd. Norr. Nära kusten. Verkar som att skytten är nere. Yes, lastbilen är urlastad. Jag efterfrågar order. Yes, lastbilen är urlastad. Vad är våra nästa orders? Ni kan återvända till er ursprungsbas. Uppfattat. Ja, vi ska återvända till vår bas. Så fort det känns någorlunda halvsäkert så ber vi oss. Tack. Pansarvagnen, lead the way. Lastbilen kör sist. Det har gått ganska bra. Det var lite tråkigt. Jag fick en tid som en galen snurr på... Alltså du fick det? Ja, fasen, det missade jag. Eller jag twisten jag såg jag när du välte. Jag ser liksom en byggnad där som vi snurrar runt jättemycket. Jaha. Vi fick ett skott och tog upp ett av den här. Ursäkta, nu hörde inte jag, men Kärsten, du var på ingång eller var det du någonstans? Nej, jag sitter i någon jeep-historia här, så det är lugnt. Wow. Vad hände där, Karsten? När du säger att alla kan hoppa ut så menar du... Du ska inte slå botten i luften, Karsten. Alla blir överkörda. Oh. Det går inte att fixa honom. Jag kan fixa. Var det någon som fick hans backflip? Revive up. Så det är jag. Det är ni centralen. Hallå, Kasten. Hallå. Tjena, tjena, vart är du? Här är jag. Där är du. Det ser ut som alla andra. Ja, fan, du är skadad. Ja, det var inte det jag skulle prata om. Bra jobbat, ni har levererat ammo till alla baser. Och nu så kanske de kan sluta och dö hela tiden.